Börja med att sätta upp håret i en vanlig tofs. Dela sedan in tofsen i två lika stora delar, i alla fall ungefär lika stora. Sedan tar du tunnare slingor underifrån ena delen av tofsen och lägger över till den andra. Ta sedan från andra sidan på samma sätt en tunnare slinga underifrån och lägger över till andra sidan. Sedan fortsätter du på samma sätt. För att fiskbensflätan ska bli så jämn som möjligt så tar du lika stora delar underifrån. Då blir den även finare. Man drar åt lite eftersom.